Hej på er och välkomna till ett nytt avsnitt på vår kanal. Den här gången tänkte vi faktiskt återskapa och berätta några av de paranormala berättelser som ni tittare har skickat in till oss. Vi får ju hela tiden massor med spännande berättelser som ni har varit med om. Och det här tycker vi är otroligt spännande att få berätta om på vår kanal. Verkligen, jag har så sett fram emot att få göra en till sån här video. Det är så roligt att läsa om era upplevelser som ni skickar in, och det är alltid otroligt spännande saker som ni har varit med om. Ja, så jag tänker att vi direkt hoppar in i den första berättelsen som vi har fått in under den senaste tiden, så varsågoda. År 1999, när jag var 5 år, var jag med om något mycket märkligt, underligt, oförklarligt och magiskt. Detta skedde när jag och min storebror låg och sov i min pappas säng, i hans sovrum. Då var vi med om någonting som vi ännu idag inte kan förklara. När jag och min bror inte kunde sova, så dök det helt plötsligt upp ett slags ljusklot eller en orb från ingenstans som skiftade färg, som jag skulle beskriva det som. Vart den kom ifrån så vet vi inte riktigt. Kanske från fönstret i sovrummet, eller så dök den bara upp ur tomma intet. Men den bara helt plötsligt kom från ingenstans och spann i en cirkel som ändrade färg hela tiden och lös ganska starkt som LED RGB-lampor framför väggen, bredvid sängen, mitt framför oss. Denna lilla orb dansade eller spann runt snabbt flera varv mot väggen. Det är lite svårt att exakt beskriva det med ord, men jag försöker mitt bästa. Plasmoiden spann snabbt flera varv runt i en cirkel strax framför eller på väggen, som någon slags energivirvel av något slag. Det såg helt magiskt ut. Och vi ropade sedan på pappa som låg och sov i rummet bredvid oss, så han kom för att iaktta fenomenet. Han blev lika häpen och förbryllad som jag och min storebror. Pappa sa till oss, det är John Blund, men jag trodde inte på John Blund eller några andra väsen just på den tiden. Så vi stod alla tre häpna och nästan skärrade, men ändå fascinerade över fenomenet. Denna ljusgestalt eller plasmoid spann i någon minut för att sedan sakta tonas bort och sedan helt upplösas till ingenting. Ingen av oss fattade någonting. Men det var absolut inget ondskefullt i alla fall, utan den verkade vara vänlig på något sätt. För mig så var det en riktigt magisk upplevelse. Men åren gick och ingen av oss pratade mer om det sedan dess. Tills jag upptäckte eran kanal så dök det upp i huvudet på mig. Min teori som en övernaturlig och paranormal entusiast är att det antingen skulle kunna vara någon slags ande från mina nära och kära, eller något slags väsen som en fe, elva eller någon annan interdimensionell varelse helt enkelt. Det är just därför som jag har ett sådant starkt brinnande intresse till både naturen och det okända. Alltså wow, vilken speciell och häftig upplevelse. Verkligen. Det där måste ju ha varit ofattbart häftigt att vara med om. Intressant också vad det här faktiskt kan ha berott på. Det verkar ju inte som att det fanns några direkta naturliga förklaringar till det här. Många gånger så kan man ju tänka sig att olika, beroende på hur ljuset faller genom en dörröppning in till ett mörkt sovrum och så vidare, så kan olika ljusfenomen uppenbara sig genom om det reflekteras via tavlor eller glasprisman, kanske via något vitrinskåp.
olika glasytor eventuellt, men det här verkar ju som att det snurrade liksom på ett väldigt speciellt sätt, och det här är någonting som vi har lite läst på från gång till gång liksom om olika sådana här plasmoider, och det här är ju otroligt intressant att du har fått uppleva det här. Och att ni dessutom var 3 personer som bevittnade samma fenomen, alltså wow! Och att det var ändå så pass tydligt. Ja, otroligt intressant upplevelse verkligen. Och ja, kommentera, vad tror du om det här? Bilden så har ju också personen som har skickat in till oss själv återskapat för att försöka ge en bild av upplevelsen. Så otroligt intressant. Stort tack till dig som har skickat in det här till oss i en otroligt intressant upplevelse. Men ja, jag kommer inte på någonting direkt så här som skulle kunna förklara upplevelsen, utan i min bok så upplever jag det här nästan som någonting paranormalt faktiskt. Jag tar det som någonting sånt, någon form av plasmoidväsen, någonting väldigt häftigt som ni har varit med om under den här gången. Ganska många år sedan kanske också, men otroligt häftigt. Ja, riktigt coolt. Med det sagt så tror jag att vi direkt hoppar in i nästa tittarberättelse. Jag har alltid sedan liten trott på det mediala för att jag har varit med om ganska mycket. Jag är nu 21 år och har också varit i ett medium för ungefär ett år sedan. Men i alla fall, när jag var liten och skulle sova i mitt rum på övervåningen och hade det helt mörkt i rummet, så såg jag ofta en svart silhuett i mitt rum. Det såg ut att vara en ganska lång man. Hela min familj tror på det mediala, så självklart har jag berättat det här för min mamma. Vi tror att det var min morfar som dog när jag var 3 år. Jag hade en sån känsla. Jag har varit med om ganska mycket när jag var yngre, men nu har det lugnat ner sig. Alltså väldigt spännande, men också väldigt obehagligt kan jag tänka mig. Att liksom vakna upp och se en gestalt när man försöker sova. Ja, obehagligt samtidigt som det var väldigt fascinerande. Jag tror ju att du som har skickat det här till oss uppfattade, eller ja, tyckte ändå att det var liksom någon form av behaglig känsla. Du uppfattade det som din bortgångne morfar. Ja, alltså det blir liksom mer så här att det inte känns så obehagligt om man får en känsla av vem det kan vara, och att det är liksom en när eller kär person. Så det gör ju det hela mycket behagligare. Men igen, en upplevelse kopplad till sena kvällar när man försöker sova, och ja, sån här skuggfigurer och mörka silhuetter och gestalter. Det är otroligt spännande. Igen, svårt kanske att fånga på film. I alla fall vi kanske inte tycker att vi har lyckats fånga skuggfigurer eller liksom sånt under våra utredningar. Jag tror att det hör väl till det mer ovanliga att man lyckas fånga sånt om man försöker liksom dokumentera det. Ja. Och det är ju väldigt typiskt, har vi märkt, när folk liksom skriver in till oss och sånt som vi har hört, att det är typiskt att man upplever sån här fenomen nattetid, kanske när man försöker lägga sig och sova, då huset liksom lugnar ner sig och personerna vad ska man säga, man drar sig tillbaka och det blir liksom mindre surr och ljud i huset och allt lugnar ner sig. Jag tror att det också hänger ihop med just att man ger liksom mer space åt energierna på platsen att eventuellt spela ut sina egna register och kunna manifestera sig och visa sig för de som de vill visa sig för när det liksom, när det är lugnare runt om. Och det är också tidpunkter som vi själva utreder oftast, kvällar och nätter. Men väldigt häftigt, och tusen tack för att du skrev in och berättade om din upplevelse. Jag jobbar ibland nattskift på ett äldreboende och har varit med om en hel del märkliga saker. Bland annat så har jag flera gånger både hört och sett hur en dörr gått upp av sig själv när jag varit helt ensam. Det här har oftast utspelat sig i tvättrummet på avdelningen. De märkliga händelser som jag varit med om har oftast ägt rum
mellan klockan 2 och 5 på natten. En av lamporna brukar också ofta börja blinka och flimra nattetid, fast det dagtid fungerar felfritt. Det har också hänt sig att medan jag befunnit mig i köket så har saker börjat ramla ner. Jag minns bland annat att en liten skylt som legat uppe på ett skåp föll ner under ett av mina nattskift. Jag plockade upp skylten och placerade den tillbaks ovanpå skåpet. Men efter en stund så hände samma sak igen. Även mina kollegor har berättat om sina upplevelser och särskilt om händelser som utspelat sig i byggnadens källare. Där har de bland annat hört ljudet av hur någon gått runt där. Men när de kollat så har det inte funnits någon annan på platsen. När man går på trappstegen som finns i källaren hörs ett metalliskt ljud. Och det är precis det ljudet som har hörts fast ingen människa synts till. Igen en otroligt intressant upplevelse, eller många upplevelser som du har varit med om under nattskift bland annat. Och det här är ju igen ganska så här typiska grejer som man kan få uppleva från andevärlden, eller liksom inom det paranormala. Det är ljud, det är dörrar som går upp, det är lampor som flickrar, steg i trappor och så vidare. Otroligt intressant att du är liksom öppen och har fått de här upplevelserna till dig under de tider som du har jobbat. Alltså det här med flickrande lampor, ja, en teori är ju att det just är andar och energier som påverkar flickrande lampor och kan eventuellt till och med då öppna och stänga dörrar och få ljudfenomen i form av steg då i trappuppgångar på det här sättet. Så otroligt intressanta upplevelser. Alltså här var det ju väldigt många typiska fenomen som man upplever när man liksom kommer i kontakt med det paranormala. Just som du sa, flickrande lampor, och steg och sådana ljud. Så det här var ju väldigt många häftiga fenomen som du har varit med om. Och intressant också att dina kollegor också har bevittnat märkliga fenomen på samma plats. Det validerar ju också upplevelserna lite om man är flera som tycker sig uppleva samma saker på samma plats. Så det är ju otroligt intressant också. Så tusen tack för att du tog dig tid att skriva och berätta om allt det här till oss. Min pojkvän stod i garaget och skruvade som han ofta brukar och allt var som vanligt. Men plötsligt känner han en hand på sin axel, men ingen var där. Min pojkvän är skeptisk till det paranormala så han vet inte vad han ska tro. Men när jag själv har varit där hos hans pappa så har jag känt en mans närvaro. Min pojkväns farfar gick bort för flera år sedan. Här känns det ju som att det verkligen kan vara en person som försöker visa sig för din pojkvän och visa sin närvaro helt enkelt, och kanske att den här personen finns kvar och vakar över honom på något sätt. Och intressant också att du känt av en manlig närvaro på platsen. Igen intressant att flera personer förnimmar det här och liksom upplever någonting kring det här. Och en hand på sin axel är ju verkligen, det är en häftig upplevelse kan jag tänka mig. Alltså jag vet inte om jag egentligen har känt så tydligt någon gång. Jag brukar kunna känna rysningar och lite kalla områden, lite värk och lite sånt. Men tydliga, att någon sätter en hand på min axel, det tror jag inte att jag själv har upplevt. Så jag kan tänka mig att det är lite obehagligt också. Ja, verkligen. Och fascinerande att ni kanske liksom kunnat komma fram till vem det kan ha varit som visade sig för din pojkvän. Ja. Det blir ju extra spännande då. Verkligen. Så tack för att du skrev och berättade för oss, och vi går väl vidare till nästa tittarberättelse. Min pappa gick bort för drygt ett år sedan och efter hans bortgång började jag uppleva oförklarliga fenomen.
Några gånger vaknade jag upp under natten av att en av dörrarna i sovrummet plötsligt öppnades. Det är också just i sovrummet och i trappan upp till sovrummet som några av lamporna också börjat bete sig mycket konstigt. Det händer ofta att just en av lamporna börjar blinka sent om kvällarna, nästan som att något försöker fånga min uppmärksamhet. Jag har också bevittnat hur en av lamporna på mitt nattduksbord plötsligt tänds av sig själv. Lampan tänds ju genom att man trycker på en knapp, så jag har ingen vettig förklaring hur det gick till. Jag har också lagt märke till att min son stått och pratat för sig själv just i trappan, där en av lamporna brukar bete sig märkligt. När jag frågat honom om detta har han svarat att han försökt prata med morfar. Senare började även en av lamporna i min klädskrubb att blinka till ibland. Min son har också vid ett tillfälle berättat att han under en natt känt hur någon lagt sig in till honom. Min tanke är att det kan ha varit min pappa, alltså min sons morfar, som velat göra sig hörd och visa sin närvaro för oss och ge tecken på att han finns kvar i vår närhet. Nu har händelserna avtagit något. Mest upplevde vi en kort tid efter att han gått bort, men det hände fortfarande oförklarliga saker runt mig då och då. Igen en otroligt intressant, liksom många händelser kring verkligen. en person som man tolkar som paranormal påverkan, eller att det är någon som finns i närheten och vill liksom visa sin uppmärksamhet på olika sätt, med flickrande lampor, och förstås lite obehagligt det här att din son har känt att någon kommer så nära in på att han liksom lägger sig i närheten. Fascinerande, samtidigt som jag kan tänka mig att det är också väldigt skrämmande många gånger. Ja, alltså det är ju liksom fint när man ser att det antagligen är en anhörig som vill visa sig på något sätt, men jag förstår absolut att det också för din son i alla fall kan upplevas som obehagligt. Men väldigt intressanta fenomen, och att du liksom märkt att det har varit återkommande, hänt flera gånger, det här med lamporna, väldigt intressanta saker, och att en lampa på nattduksbordet tänds av sig själv. Ja, det är ju väldigt, väldigt spännande. Ja, speciellt om det är liksom sån elektronik att man verkligen fysiskt måste knäppa av och på en fysisk knapp, och det ändå liksom sker i din närhet, och ja, utan att någon är liksom nära knappen eller så här. Otroligt intressant också att man lyckats koppla ihop det med att det sker ganska mycket i samband med en viss person, eller runt en viss person, så det kan ju vara någonting kopplat till dig då, eventuellt. Så otroligt intressant. Det känns lite som att man repeterar sig själv. Vad finns att analysera kring det här, men jag tycker det är otroligt intressant när det blir så här tydligt och påtagligt att komma så här nära in på, även om det många gånger kan uppfattas lite skrämmande också. En dag när jag och sambon stod i köket så kom tvn på, helt av sig själv plötsligt. Vi båda kollade om fjärrkontrollen låg så att våra hundar av misstag skulle ha kunnat komma åt dem och lägga igång tvn. Men kontrollen låg på bordet och kan omöjligt ha blivit rörd eftersom hundarna just då låg och sov i andra änden av huset. Här har vi ju igen ett väldigt typiskt fenomen som många vittnar om när de kommer i kontakt med något från andevärlden, eller att en person på andra sidan vill visa sin närvaro, att elektronik liksom börjar strula eller bete sig mycket märkligt. Så det här är ju ett väldigt typiskt fenomen och väldigt intressant också. Ja, igen en väldigt intressant tittarberättelse också, att hundarna, man kunde liksom kontrollera att hundarna låg och sov i andra änden av huset, och det här gick igång. Väldigt ovanligt tänker jag ändå att
det av misstag skulle ha kommit igång någon form av program på TVn, liksom att TVn går igång av sig själv på timer eller så här, det är väldigt ovanligt. Jag försöker liksom hitta naturliga orsaker samtidigt för att jag tycker det är väldigt intressant just för att andevärlden sägs kunna påverka elektronik på väldigt många sätt, och det är ju någonting som vi själva också har fått bevittna ganska många gånger, speciellt med kamerautrustning, det är ljud, det är bild, det är annat krångel, det är batterier som dräneras och dör på väldigt kort tid. Och det här med att någon kommer åt fjärrkontrollen eller lyckas sätta igång TVn, det känns ju ändå som att någon vill visa sin närvaro och få lite uppmärksamhet och lyckas med det här. Ja, men jätteintressant, och hoppas att ni får lite mer ledtrådar med tiden, vem det här kan ha varit. Ja, eller vad det kan bero på. Alltså otroligt intressant igen, så tusen tack för att du tog dig tid att berätta för oss. Jag har varit med om ganska många paranormala upplevelser under de senaste åren. Speciellt efter att jag förlorat min far. Jag tror att jag många gånger fått kontakt med just honom genom en spiritbox, där jag flera gånger hört honom säga pappa och även sitt eget namn när jag frågat vem jag haft kontakt med. Jag har också fått igenom andra tydliga ord som jag kunnat koppla till honom och min uppväxt. Till exempel namn på platser som vi besökt tillsammans. Jag har också en EMF-mätare, och på den har jag fått väldigt starka utslag när jag frågat saker kring hans närvaro. Jag har en känsla av att han kanske besöker mig och vill förmedla budskap då och då. Min bror har även varit svårt sjuk under en längre tid, och då har jag ofta fått kontakt med min far genom spiritboxen, och det verkar som att han vill framföra olika budskap kring min oro för min bror. Jag upplever det som att han vill trösta mig och ge råd i svåra lägen, och det känns fint att min far vill hjälpa mig på det sätt han kan, även från andevärlden. Den här var ju också otroligt intressant. Kul att du har lite egna paranormala verktyg att försöka kommunicera med, och väldigt intressant att du uppfattar det som att det är din bortgångne far som besöker dig eller försöker kommunicera och göra dig uppmärksam i olika situationer. Väldigt fint att man får ändå den tydliga känslan av att det är någon när och kär från andra sidan som vill hjälpa och ge råd i svåra stunder. Ja, men absolut, det känns ju väldigt så här tröstande och som en trygg närvaro ändå, så jag förstår att det absolut känns väldigt fint att han visar att han finns kvar och försöker, som du skriver, ge dig lite så här råd eller budskap då och då. Väldigt intressant också med att du fått så tydliga ord, och ordet pappa och kanske hans namn också på spiritboxen, det validerar ju också liksom allting kring det här. Också att du fått starka indikationer på EMFen. Det har vi också själv upplevt många gånger, att svaren många gånger som man ställer till andevärlden kan komma som starka indikationer på EMF-erna, alltså plötsliga spikar på EMF-erna som visar att de liksom bekräftar kring det man frågar eller pratar om. Så det är ju otroligt häftigt att du också har fått uppleva samma sak som vi har erfarenhet av. Ja, men väldigt intressant, och också att du fått liksom ord på platser och liknande som betyder eller har betytt någonting för er båda. Så det är ju väldigt fascinerande. Och det blir ju väldigt personligt då. Man kan ju, just som du har gjort, förknippa det med en viss person. Att man märker att det är ju faktiskt den här personen som försöker göra sig hörd och vill förmedla någonting. Det tycker jag är otroligt fascinerande och också väldigt fint. Det där var alla upplevelser som vi fått inskickade för den här gången, och tusen tack till alla er som skrivit in till oss. Alltså det är otroligt spännande fenomen ni har varit med om. Jätteintressant att få läsa och att få återberätta dem i en video. Ja, jätteintressant också att folk vågar liksom berätta och skriva in till oss. Det är ju en grej som vi hela tiden jobbar för att öppna upp intresset, och
normalisera det här att våga prata om sina egna paranormala upplevelser. Så vi tycker det är otroligt intressant. Fortsätt att skicka in era upplevelser till oss. Vi uppskattar det och läser allt. Ja, verkligen. Det är så otroligt kul när ni skriver till oss. Så har du varit med om någon intressant eller oförklarlig upplevelse så skriv till oss och berätta. Det uppskattar vi verkligen. Och med det sagt så får vi väl ta och avsluta den här videon för den här gången. Glöm inte att hypa, kommentera vad du tror om alla de här upplevelserna som jag berättat om i det här avsnittet och likea videon. Dela jättegärna till dina vänner och bekanta som du tror att skulle vara intresserade av att höra om det här. Och ett tips också, om du inte redan prenumererar på vår kanal så ta jättegärna och klicka på prenumerera-knappen här under videon. Det är jättefint och vi uppskattar det för att en stor del av er som tittar på våra videos så prenumererar faktiskt inte ännu på vår kanal. Så ta jättegärna och gör det, det hjälper oss jättemycket. Ja, men precis, det betyder massor. Och tusen tack till dig som har kollat på den här videon och så syns vi i någon kommande video. Hej då!